Välkomna till Mexiko. Vi är för att dyka med världens farligaste haj. Och med mig har jag Bengt som har. Och dessutom har jag med mig min kära mor. Vi är här för att hälsa på min mellanbror Fredrik som har bott här i ett halvår och utbildat sig till trestjärnig dykare. Ja. Hur känns det att vi har ju bara två stjärnor, Fredrik har tre nu? Ja, men jag har 5000 dyktimmar och han har 100 så att... Men med det här då, sista med på resan, yngsta lillebror. Första vi gör när vi kommer till Mexiko. Du, det är dags nu, vi ska kolla på fotboll. Här bor vi alltså, vid Svavet, Pelicano Hotel. Du farsan, tyckte du var långt till närmsta dykcenter eller? Snygg nu, frillan och brunheten och smal och bit också. Du var ju tjock när vi såg senast. Det är min bror Tucken. Man, why can I be like Chad? Man, why can I be like her? Jag har inte sett dig på ett halvår. Nej. Du har ju alltså bott här och utbildat dig till trestjärnig dykare. Vilket innebär att du har en stjärna mer än mig och Bengt. Ja. Blandat in mig den. Jag har tuggat sig som två CIA-agenter som ska ta mig en smugglare i 80-talsfilm. Mamma kom hem till dig och vi skulle åka till Mexiko. Klockan 6 nästa morgon och då sitter Victor i soffan och han har inte packat någonting. Jag åker själv. Vad är det för fel på min packning? Victor, du ska på 2 veckors semester. Du säljer och packar en nalle och fäst i du med? Men festis är så jävla gärna. Så tar han mina kår. Så tar han mina kår sen. Jävla gris. Hur fan går du? Men det är inget fel med mina tår. Varför säger du det? Det är inget fel med mina tår. Jag ligger still här nu. Ja. Om jag tar den här också. Hallå Ace Ventura. Hallå. Lars Frötnäring. Ja, välkommen. Tack. Du dök ju bara upp på Arlanda. Ja. Det var bara mamma som visste att du skulle med. Ja, och jag har aldrig sett någon så förvånad. Det var så här. Ja, det var jävligt lille. Det var lik mig. Och så hade du peruk. Det är såhär livsfarliga grejer att hålla på med på en flygplats. Skulle ju passera passkontrollen också. Hon tittar 10 gånger upp och ner. Du hade frugan då? Ja. Det här kan alltså vara våran sista middag. Vad får det? Vad ska vi så här och käka middag? Nej, pappa! Han fick ju 2 kulor! Kommer ihåg nu Victor, det här är a devil's paradise. För att du kan bete dig hur du vill på nätet, för polisen bryr sig inte om de inte har någon vinstintresse. De är mutade av maffian styr här. Så jävla grädda! Nu ska vi ut och slåss. Jag är på. Ja. Dagen för doppardagen, imorgon gäller det. Dykning med tjurhajar. Been there, done there. Vad gör du? Okay, vad gör du i datorn? Det ska bli pörsat. Jag läste det. Det ska bli pörsat. Ja, trevligt att dela rum med dig, hörru. Ja. Men Bengt, vad gör du här nu då också? Jag försöker sova här. Nu var någon bajsat på min toalett, tucken onanerar i min säng. Och du står där med någon jävla Ica-kasse på. Ja. Vad gör ni här? Varför gör du det på vår toalett? Jo, men det är fräschare att bajsa här. Men är du inte nervös att dyka med världens farligaste haj? Han råkar ut för världens... Ja, faktiskt djur. Människa, ja. Tucken. Nu är det dags. Man vet ju att det är något allvarligt fel på vår familj när ingen är nervös. Alltså, vithajen har dödat näst flest människor och där måste man ha bur. Tjurhajen får man dyka utan bur med i Mexiko. Och det ska vi göra. Och ingen...
Alla är bara så här, vad kul det ska bli. Björn. Börjar du inte bli det minsta nervös? Nej. Varför? För att jag gjort det förut. Ja, men då var det ju vitfinnade oceanhajar. De är som snälla små kattungar jämfört med tjurhajar. Hola! Aquí con mi amigo Charlie. Oh, man, why can I be like Che? Pero hablas en inglés, pero mi español es mierda. Es bueno, es bueno. Is it true? The bull shark, is it the most dangerous? Yes, bull sharks will be in contact with humans more because of the way or the places where they swim. Number two, they will be swimming in fresh water, which yeah, people exactly like to swim to. Yeah. It's a myth that sharks eat human, right? Not a myth, depending on the shark species. Okay. Remember, there are shark species yeah that eat large mammals. Okay. Are a large mammal. I don't believe we should be able to call this an attack. It's predation. Before a shark predates on a human, mm-hmm, they will still will choose to prey on easier prey. Why aren't you scared doing this? I don't know. I just feel see them very beautiful, majestic, amazing. Yeah, they are. Du ser lite rädd ut. Es tiempo. Tucker, jag följer med dig. Det gör ni. Sorry, undan för gott. Isn't this a little bit for pussies? This is not because I'm a pussy. Here we go. One, two, three.
Holy fuck. Oj, oj. Så jävla lyckat, det gick ingen blodbäten. Nej. Så jävla gött. Polar sig upp. Vad ser du? Kom? Ja, 10 stycken. Men är vi helt dumma i huvudet? Jag tänkte för det, vad gör vi liksom? Vad har vi för fel? Det var några gånger man vill sätta upp en näve så här liksom. Jo. Då känner man att nej. Nej, men om det här inte är bevis för att hajar inte äter människor så vet jag inte vad.